Nu är det dags för oss att avsluta vår temavecka som har handlat om självmord och psykisk ohälsa. För det är så att varje dag så tar 4 personer sitt liv i Sverige och den psykiska ohälsan ökar framförallt bland unga och kvinnor. Mm. Vi ska ta en titt på några av de inslag som vi har tagit del av under veckan. När jag var 17 år så orkade jag inte längre och då försökte jag ta mitt liv. Vad hade kunnat få dig, tror du, att inte försöka med det här? Om någon hade reagerat, frågat hur jag mådde. Inte bara vanligt så här, hej, hur mår du? Mm. Utan verkligen, hur mår du? Jag såg inte han som någon potentiell självmordsbenägen människa. Utan när min syster ringde och sa att hon hade fått ett sms, eller det hade kommit ett sms att han skulle ta livet av sig. Så tänkte jag, sa jag bara, åk och hämta han, för det är klart att inte han gör det. Men så var det ju inte, utan nästa gång hon ringde så bara skrek hon i telefonen, han är död, han är död. Har du känt någon ilska? Ja, riktigt, riktigt arg. Jag vet, var det typ kanske 2 veckor efteråt, då vet jag, då var jag riktigt arg. Tänkte mig bara, varför gjorde du det mot mig, tänkte jag. Men samtidigt, det lär man ju sig också att det är en sjukdom i sig. Det satsas för lite pengar för att använda de självmordspreventiva metoder som redan finns för att implementera dem. Vi har en metod för skolungdomar till exempel som har visat sig fungera i flera europeiska länder. Det finns inga pengar i Sverige som vi kan uppbringa just nu för att implementera det i skolor. Och god morgon och välkommen hit, folkhälsominister Gabriel Wikström. Okay. Det var Danuta Wasserman här som vi såg avslutningsvis. Hon leder det här preventiva rådet när det gäller självmord. Och hon vill ha mer pengar. Mm. Vad säger du om det? Det kommer mer pengar från 1 januari nästa år. Då satsar vi 200 miljoner ytterligare på elevhälsan. Vi ser ju att just gruppen unga är den gruppen där självmorden ökar medan det minskar i alla andra grupper. Och då är det också viktigast att intensifiera arbetet i den gruppen, och då är elevhälsan oerhört viktig. Mm. Hur allvarligt ser du på självmordsstatistiken? Ja, det är väldigt allvarligt, och speciellt när vi ser att det är i gruppen unga så ökar självmordstalen. Men vad tror du att det beror på? Jag tror att det är många olika faktorer. Det är ju naturligtvis en psykisk ohälsa som många gånger ligger bakom, som i sin tur beror på stress, på en ökad press på, som många unga känner idag, och ett samhälle där allt ifrån bostadsbrist till arbetslöshet naturligtvis skapar ytterligare press. Men det som är kanske värst med självmord är ju att varje självmord känns så onödigt, inte bara för de nära anhöriga utan också för samhället i stort. Och det är ett misslyckande för samhället, varje självmord som sker. Mm. Det är ju många dimensioner av det här, många ställen som man behöver satsa på. Men när det gäller just det här rådet, eller det som Danuta leder, så de säger ju till exempel att de har program där man kan faktiskt har bevisligen minskat antalet självmord. Skulle det vara läge att satsa på ett sånt? Jag tror att det som är problemet många gånger, det är att det, och det säger också många nära anhöriga, att man hade ingen aning innan om att personen skulle ta sitt liv. Och det gör att vi måste jobba väldigt brett i samhället. Vi måste jobba med verksamheter som skolan, oerhört viktig roll. Äldreomsorgen är väldigt viktig eftersom vi vet att det är så många äldre som tar självmord. Men naturligtvis också blåljusverksamhet som polis och ambulans och liknande. Och problemet idag tror jag är att psykisk ohälsa är ganska tabubelagt att prata om. Självmord ännu mer tabubelagt. Vi behöver lyfta på det här tabut och vi behöver sprida kunskap till de här grupperna så att man vet både förekomsten av det, men också vad som fungerar i mötet med människor. Vilka tecken man ska leta efter för att se om en människa mår dåligt och sen också kunna ge hjälp. Det är det som fattas idag, det är det vi behöver förstärka. Igår intervjuade jag en ung elev på ett gymnasium här i Stockholm, men också en barn- och ungdomspsykolog. Och då var det 2 saker som trädde fram också. Det var just det här osäkra framtiden. Men det finns inga jobb för unga, vilket sätter en stor press på en att man inte riktigt vet hur man ska klara sig. Och det andra var faktiskt också något väldigt konkret som betygssystemet. Mm. Mm. Vad säger du om det? Ja, men jag känner igen det här. Mm. Och när det gäller jobben så har vi ju prioriterat ungdomsarbetslösheten. Vi gör en stor offensiv där. Mycket av det arbetet handlar ju inte bara om att hjälpa de unga som är arbetslösa idag, utan också om att ge hopp till inte minst de som går på gymnasiet och funderar över sin egen framtid och hur det ska bli. Den andra delen, det är ju betygssystemet, och det är därför det är så viktigt att satsa på elevhälsan, se till att
hjälpa unga att hantera den press som skolan många gånger innebär. Men naturligtvis också innebär det att skolsystemet som sådant måste fråga sig, vad ställer vi egentligen för krav på våra unga? Ställer vi rätt krav? I vissa fall är det bra att ställa höga krav, i andra fall så kanske vi ställer onödiga krav. Men är det rimligt att ha ett betygssystem när man som idag kanske måste prestera till varje enskilt provtillfälle för att möta kriterierna och därmed få det här betyget? Man får liksom inte utrymme att misslyckas någonstans nästan om man ska få de här fina betygen. Ja, vi har ju nyligen så har man ju förändrat betygssystemet i Sverige. Och vi har ju sagt nu i den nya regeringen att man måste utvärdera den här förändringen. Innan man gör som till exempel Moderaterna föreslår att man ska sänka åldern för när man ska få betyg. Det är inte en rimlig väg att gå, utan vi måste titta på det här betygssystemet, utvärdera det, och sen så måste skolan naturligtvis jobba generellt med vilka krav och vilken press sätter man på eleverna. Det var ju prat om nollvision för självmord för några år sedan, och det var ganska kontroversiellt, minns jag. Varför var det det? Jag vet inte riktigt varför det var kontroversiellt. Det är ju ett mål som finns nu och jag tycker att... Det är ditt mål? Jag tycker att det handlar om att vi ska få ner antalet självmord till noll, och det tycker jag är en bra ambition. Sen vet vi att det kommer att vara väldigt, väldigt svårt att komma ända fram till mål. Men att just sätta en tydlig ambitionsnivå och se på alla de områden vi behöver jobba med för att förstärka självmordspreventionen, det är det viktiga just nu. De här 200 miljonerna som kommer till nu då från januari, vad hoppas du att de ska användas till? Ja, de kommer ju att gå till elevhälsan, och det handlar om att stärka upp elevhälsan. Det handlar inte bara om att vi ska plussa på med pengar till det som redan idag görs när det gäller elevhälsan, utan framförallt så handlar det om att man måste fråga sig, vad är det som inte finns i skolan idag? Vad är det vi skulle behöva förstärka? Och en sån viktig del tror jag, det är att se mer på elevmedverkan. Alltså elever vet ju många gånger mer än de vuxna i skolan vad som rör sig, hur andra elever mår. Och kan man ta tillvara den här kraften och ta tillvara den här kunskapen, då kommer vi också ha lättare att nå ut till de elever som mår dåligt. Så är det säkert. Tack så mycket Gabriel Wikström, som alltså avslutar vår temavecka som har handlat om psykisk ohälsa och självmord.